Lägger du på en 28:e placering. Tidigare åker Jelle Sjölund. Nu ska hon stå på honom, va? Okej. Sen samtliga i barnpatrullen, ni som har radio får ju meddela vidare på start. Att sista åkare går i mål. Elin Sjöland på väg mot mål. Klara Bäcklund befinner sig i banan på start. Vänta Anna Arnesson. Elin går i mål på tiden 1.38.30 och lägger dig på 1.35. Klara Röt, vad då? Tidigare andra åker blev 50-80. Lisa Hiltula från Östersund Frösa. Anna Leijner passerar linjen på en tid som är 1.34.32. Du går in på en tredje plats med det.